Förstår du ofta inte svenskar? Oroa dig inte, det händer många som lär sig. I den här podden ger vi dig enkla, tydliga tips så att du förstår svenska modersmålstalare mycket bättre. Precis, vi gör allt långsamt och lugnt. Svenska ska kännas lätt och inte svår. Innan vi börjar. Från vilket land kommer du? Skriv det gärna i kommentarerna. Vi vill se var ni är och var ni lär er svenska. Din kommentar visar oss att du verkligen vill lära dig. Mycket bra. Då går vi nu steg för steg vidare. Idag lär du dig att förstå svenska modersmålstalare bättre och tro oss, det är lättare än du tror. Du behöver inte tala perfekt svenska. Du behöver bara lyssna, delta och vara öppen. Gör rösten mjuk och andas lugnt. Om du vill, ta en kort paus och skriv till oss. Varje ord gör dig modigare. I slutet av videon gör vi en liten övning och du märker genast att du förstår mer. Då känner du språket, inte bara de enskilda orden. Många elever tror att de måste förstå varje enskilt ord för att förstå svenska. Men det stämmer inte. Modersmålstalare hör inte heller medvetet varje ord. De hör rytmen, betoningen, de långa och korta pauserna. Just det hjälper dem att känna meningen i satsen. När du lär dig att uppfatta rytmen, först blir svenska genast lättare. Föreställ dig att någon talar snabbt. Ditt huvud försöker gripa varje ord. Du jagar betydelsen hektiskt, du tänker för mycket och plötsligt förstår du ingenting längre. Det är normalt. Din hjärna arbetar för hårt och tappar flödet. Men om du lyssnar på rytmen, först händer något nytt. Du hör språkets musik. Du hör när en mening börjar och slutar. Du hör vilka ord som har tyngd och vilka som bara följer med. Ditt huvud blir lugnt. Svenska har ett klart ljud, det har stark betoning. Det har pauser som hjälper dig att hitta meningen. När du hör dessa mönster kan du förstå mycket snabbare, även om du bara kan några få ord. I början känns det ovant, eftersom många elever bara fokuserar på innehållet. Men rytm är som en vägvisare. Den visar dig exakt var den viktiga informationen finns. Nu gör vi en liten övning. Nu lyssnar du inte på varje ord utan bara på rytmen, för rytm är första steget till förståelse. Läs texten långsamt och känn klangen. Hör pauserna. Hör de starka orden. Fråga dig ibland vad du känner när du bara hör tonen och inte fastnar i varje formulering. Är du redo? Läs då med oss. Idag pratar vi med dig och vi pratar lugnt. Våra meningar är klara och vår ton är mjuk. Vi gör små pauser så att du lättare kan följa. Du behöver inte förstå allt. Du kan bara koppla av. Lyssna bara på klangen. Känn pausen. Känn flödet. Märker du hur ditt öra vaknar? Märker du hur ditt huvud blir tystare? Vissa ord är starka och andra är mjuka. Vissa meningar är snabba och andra är mycket långsamma. Ditt öra följer rytmen, inte reglerna. Känner du det? Läs texten nu en gång till och lyssna bara på den lilla musiken i meningen. Släpp orden. Låt dem passera. Hör bara melodin! Hur känns det? Känner du flödet? Känner du hur svenska blir lättare när du inte kämpar utan lyssnar? Just det är övning. Just det blir rutin. Ditt öra arbetar. Ditt huvud vilar. Och du förstår mer än du tror. Nu kommer vi till det andra tipset. Det här tipset förändrar helt hur du hör svenska. Många elever har inga problem med grammatiken.
De har problem med meningen. De känner inte betydelsen i satsen. De jagar varje litet ord och tappar överblicken. Idag lär vi oss något nytt. Du hör inte allt. Du hör bara det som är viktigt. Så blir förståelse plötsligt lätt. Föreställ dig att någon talar snabbt. Du känner press. Ditt huvud springer efter varje ord. Meningen glider bort för dig. Just vid denna punkt börjar förändringen. Du behöver inte höra allt. Du hör bara de starka orden. Ord som imorgon, inte, alltid, kanske, måste, kan, problem, hjälp, tid, arbete, familj. Dessa ord bär betydelsen. Dessa ord öppnar meningen. Allt annat får bara passera. Fråga dig när du lyssnar. Vad är det starka ordet? Vad känner jag i satsen? Vad är kärnan? Hör du imorgon handlar det om framtid. Hör du problem är något fel? Hör du hjälp behöver någon stöd? Mer behöver du inte. Det räcker helt. Du behöver inte kämpa. Du behöver känna igen. Ju oftare du lyssnar så här, desto lugnare blir ditt huvud. Du hör meningen, inte formen. Svenskan blir mjuk. Svenskan blir klar. Du söker inte längre efter 100 saker. Du hittar det ena ordet som räknas. I detta ögonblick börjar verklig förståelse. Tips 3 är upprepning. Upprepning är ett av de starkaste verktygen när du lär dig svenska. Många tror att de alltid måste höra nya ord, nya meningar, nya övningar. Men det stämmer inte. Du behöver först upprepning. Upprepning gör ditt huvud lugnt. Upprepning ger ditt öra trygghet. Upprepning ger din mun en känsla för klangen. Därför är detta tips så viktigt. Hör korta meningar 2 gånger. Vid första lyssningen är allt främmande. Vid andra lyssningen blir allt lättare. Ditt öra känner igen rytmen. Ditt huvud känner igen de starka orden. Din kropp känner igen klangen. Första gången hör du ljud. Andra gången hör du betydelse. Så börjar verklig förståelse. När du hör en mening 2 gånger händer något i dig. Din hjärna bygger en liten bro. Meningen är inte längre ny. Den blir bekant. Din mun kan säga den. Din röst hittar den lättare. Trycket sjunker. Du hör klarare. Du förstår mer. Föreställ dig meningen. Jag behöver hjälp. Första gången hör du bara formen. Andra gången hör du tonen. Du hör känslan. Du hör vilket ord som är viktigt. Så fungerar varje mening. Upprepning tar bort rädslan för nya ljud. Upprepning bygger förtroende. Upprepning låter språket växa i dig. Du behöver inte lyssna på långa texter. Du behöver inte lyssna på svåra meningar. Du behöver bara korta meningar, hörda 2 gånger. En gång för att lära känna. En gång för att förstå.
så lär du dig snabbt. Så lär du dig utan press. Så lär du dig naturligt. Gör denna övning varje dag. Lyssna på en mening. Lyssna på den igen. Säg den efter. Långsamt, sedan snabbare. Känn klangen. Känn flödet. Känn rytmen. Fråga dig efteråt. Var det lättare andra gången? Förstod du mer? Kände du tonen? Om ja, fungerar din träning? Upprepning är inget tecken på svaghet. Upprepning är ett tecken på tillväxt. Varje musiker upprepar. Varje idrottare upprepar. Varje röst lär sig genom upprepning. Din också. Ju oftare du upprepar, desto naturligare låter din svenska. Ditt öra blir vaknare. Ditt huvud blir lugnare. Din klang blir klarare. Upprepa korta meningar och känn hur du blir bättre varje dag. Precis här uppstår verklig utveckling. Tips 4 är ett verkligt vardagsexempel, för så lär du dig svenska snabbast. Med meningar som människor verkligen säger. Här är ett kort exempel. Lyssna en gång. Och nu igen. Märker du skillnaden? Just så börjar verklig förståelse. Vid första lyssningen är allt nytt. Meningen känns främmande. Ljudet är snabbt. Du söker betydelse. Du söker struktur. Ditt huvud arbetar för hårt. Vid andra lyssningen blir allt klarare. Du hör tonen. Du hör de viktiga orden. Du hör pauserna. Så uppstår förståelse. Föreställ dig att du hör meningen. Jag kommer senare. Första gången hör du kanske bara ljud. Andra gången hör du meningen. Du hör senare och vet direkt att det handlar om tid. Du hör rösten. Du hör känslan, så lär du dig steg för steg. Ta en enkel mening. Lyssna på den 2 gånger. Känn klangen. Känn skillnaden. Ditt huvud kämpar inte längre. Ditt öra tar över. Din kropp följer rytmen. Det är verklig vardagsträning. Så pratar människor på riktigt. Inte perfekt, inte konstlat, inte som i läroboken. De pratar normalt. De pratar snabbt. De pratar med känsla. När vi hör riktiga meningar tränar vi örat för vardagen. Upprepa det. Hör meningen. Hör den direkt igen. Fråga dig efteråt. Var andra gången klarare? Förstod du mer? Hördes ett ord som du inte hörde tidigare? Just det är framsteg. Så växer din känsla för svenska. Du behöver inte höra många meningar. Du behöver höra riktiga meningar. Korta, klara. Nära vardagen. Ditt öra lär sig varje gång. Ditt huvud slappnar av. Och du kommer varje dag närmare verklig förståelse. Nu gör vi en liten övning, för vi lär oss svenska bäst genom att delta, inte bara lyssna. Din röst är viktig. Din mun är viktig.
Din känsla är viktig. Därför gör vi det nu tillsammans. Nu är det din tur. Upprepa meningen. Långsamt. Sedan lite snabbare. Just så börjar naturligt tal. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara röra dig, lyssna, känna. När du pratar förstår kroppen språket bättre. Din mun lär nya vägar. Din röst blir säkrare. Välj en enkel mening. Till exempel, jag övar varje dag. Säg den långsamt. Känn dina läppar. Känn din tunga. Känn klangen. Säg sedan meningen igen. Lite snabbare. Känn förändringen. Känn flödet. Ju oftare du gör det, desto naturligare låter din svenska. Det handlar inte om press. Det handlar om rörelse. Det handlar om att din mun lär hur svenska fungerar. Din röst behöver upprepning. Ditt öra behöver rytm. Ditt huvud behöver ro. Ta även andra enkla meningar. Meningar som jag kan det. Eller jag talar bra. Eller jag blir bättre. Säg dem högt. Säg dem klart. Säg dem med känsla. Gör övningen varje dag. Du kommer att märka hur din klang växer. Fråga dig efter varje runda. Var det lättare? Var jag klarare? Var jag snabbare? Kände du hur meningen plötsligt flöt? Just det är träning. Just det är framsteg. Din mun blir mjuk. Din röst blir varm. Din mening får energi. Så lär vi oss tala, inte tänka. Fortsätt. Upprepa meningarna. Låt språket in i din kropp. Med varje upprepning blir du säkrare och friare. Du bygger din röst. Du bygger ditt självförtroende. Och med varje övning låter din svenska lite mer äkta. Du ser att du kan förstå mycket mer om du tar små steg. Du behöver inte lära allt på en gång. Du behöver bara gå ett litet steg varje dag. Så växer din svenska. Du har sett idag hur enkel en övning kan vara. Du hör en mening. Du hör den 2 gånger. Du säger den högt. Och plötsligt förstår du mer. Det är ingen slump. Det är träning. Ditt öra lär. Din mun lär. Din känsla lär. Och du känner hur svenska blir lättare. Därför gör denna övning varje dag. Bara några minuter. Du behöver inte 1 timme. Du behöver inga långa listor. Du behöver bara ro, upprepning och mod. Om du övar varje dag blir du snabbt bättre. Du kommer att höra ord snabbare. Du kommer att förstå meningar klarare. Du kommer att tala modigare. Du kommer att tänka lugnare. Och du kommer att märka att du redan kan mycket mer än du tror. Varje liten övning för dig framåt. Varje upprepning gör dig starkare. Varje dag bygger din röst. Ge dig tid, ge dig chansen. Håll i.
Vi lär oss svenska varje dag lite mer. Och just så blir du säker, stark och naturlig. Tack för att du var med idag. Vi är väldigt glada att du lär med oss. Du är inte ensam. Vi går denna väg tillsammans, steg för steg. Skriv i kommentarerna vad som hjälpte dig idag. Säg också vad som fortfarande är svårt för dig. Så kan vi göra nya övningar för dig. Och om du vill, skriv också från vilket land du kommer. Vi älskar att se var ni alla lär er svenska. Glöm inte att fortsätta öva. Bara några minuter om dagen räcker. Din röst blir starkare. Din svenska blir klarare. Och du känner dig säkrare. Tack för din tid. Tack för ditt mod. Vi hörs i nästa video. Vi ses snart.